Välkomna till den här utforskningen av det oromiska folkets rika historia och pågående kamp. För att verkligen förstå deras kamp för frihet måste vi först undersöka de koloniala strukturer som har format deras förflutna och fortsätter att definiera deras nutid. Medan kolonialism ofta förknippas med europeisk expansion i Afrika och Asien, har den också existerat inom Etiopien i form av abessinisk kolonialism. Detta system av dominans har undertryckt Oromo och andra ursprungsbefolkningar i över ett sekel. Den här dokumentären utforskar de historiska rötterna till abessinsk kolonialism och dess långvariga inverkan på den oromiska nationen. Vi kommer att utforska de politiska, ekonomiska, sociala och psykologiska dimensionerna av detta koloniala styre och undersöka det oromiska folkets motståndskraft i deras strävan efter självbestämmande. Genom att spåra utvecklingen av deras kamp från tidiga motståndsrörelser till uppkomsten av moderna nationalistiska rörelser och det ungdomsledda Qeerroo-upproret, kommer vi att avslöja den orubbliga andan hos ett folk som är fast beslutna att återta sin identitet och hävda sina rättigheter. Följ med oss när vi spårar det förflutna, analyserar nutiden och föreställer oss en framtid där rättvisa och frihet är fullt förverkligade för den oromiska nationen. Kolonialism är när ett mäktigt land tar kontroll över ett annat land och använder dess resurser och befolkning för sin egen vinning. Den här kontrollen kan se ut på olika sätt, till exempel direkt styre, ekonomisk dominans och kulturellt tvång. Ofta blir lokalbefolkningen förtryckt och marginaliserad, vilket leder till stora störningar i deras kultur, sociala strukturer och ekonomi. Historiskt sett förknippas kolonialism oftast med europeiska makter som Storbritannien, Frankrike och Spanien. Dessa länder expanderade sina imperier över Afrika, Asien och Amerika från 1400-talet till 1900-talet. Kolonialismen drevs av en blandning av ekonomiska intressen, strategiska överväganden och en tro på kolonialmakternas kulturella överlägsenhet. Men kolonialismen är inte begränsad till det förflutna eller bara europeiska makter. Moderna former av kolonialism kan ses i dagens länder, där dominerande grupper tvingar sin vilja på marginaliserade grupper. Ett exempel på detta är den abessinska kolonialismen i Etiopien. Vi kommer att se mer i detalj nedan hur den abessinska kolonialismen har infört oskrivna regler och politik som marginaliserar ursprungsbefolkningen och skapar fortsatt social och ekonomisk ojämlikhet. Manuset är komplett, flyter bra och är sammanhängande. Det definierar effektivt kolonialism, ger historisk kontext och kopplar tidigare praxis till moderna exempel med en logisk progression genom hela. För att förstå djupet av Oromo-folkets kamp är det viktigt att förstå de olika formerna och metoderna av kolonialism tillsammans med de uttalade regler som styrde dem. Varje form och metod av kolonialism har format de koloniserade ländernas erfarenheter på unika sätt, ofta efter oskrivna riktlinjer. Först, bosättarkolonialism innebär att etablera permanenta bosättningar och fördriva ursprungsbefolkningen. En uttalad regel var att göra anspråk på marken som tom eller oanvänd. Denna form var vanlig i Amerika och Australien, vilket ledde till att den inhemska kulturen och samhället nästan utrotades. För det andra, exploateringskolonialism fokuserar på att utvinna resurser utan betydande bosättning. Den uttalade regeln var att maximera vinsten samtidigt som man minimerade investeringarna i lokalbefolkningen. Denna metod förlitade sig starkt på tvångsarbete och såg särskilt i Kongo under belgiskt styre. För det tredje, intern kolonialism är en annan form, där en dominerande nationell eller politisk grupp inom en region undertrycker andra grupper. Den uttalade regeln var att behålla kontrollen genom systematisk marginalisering. Detta är särskilt relevant för vår diskussion om abessinisk kolonialism, där den abessinska regimen annekterade sina grannländer med våld och underkuvade nationer som Oromo, Sidama, Wolaita och många andra. För det fjärde, nykolonialism representerar en mer modern form av kontroll, där ekonomisk och politisk dominans kvarstår även efter formell självständighet. Den uttalade regeln här är att behålla inflytande genom ekonomiska beroenden. Detta uppnås ofta genom multinationella företag och utlandsbistånd, vilket säkerställer att tidigare kolonier förblir ekonomiskt beroende av sina tidigare kolonisatörer.
Att förstå dessa former av kolonialism och deras uttalade regler hjälper oss att se den bredare bilden av hur dominans och exploatering har systematiskt genomdrivits och format de sociopolitiska landskapen i de koloniserade regionerna. Kolonialismens bestående arv är tydligt i det postkoloniala landskapet, då tidigare koloniserade nationer fortfarande kämpar med dess långsiktiga konsekvenser. Oskrivna regler, ofta införda av kolonialmakterna, har satt en bestående prägel på dessa samhällen. Politiskt sett raserade kolonialstyret inhemska styrelsestrukturer, vilket ledde till svaga nationalstater som ärvde auktoritära arv. Dessa oskrivna regler för styre har vidmakthållit instabilitet. Ekonomiskt sett lämnade kolonial exploatering många afrikanska nationer beroende av resursutvinning och globala marknadsfluktuationer, vilket främjade underutveckling och ekonomisk sårbarhet. Den oskrivna regeln om ekonomiskt beroende fortsätter att hindra framsteg. Socialt sett påtvingade kolonisatörerna sina språk, religioner och kulturella normer, vilket ledde till kulturell alienation och erosion av inhemsk kunskap. Dessa oskrivna kulturella regler har djupt påverkat identitet och arv. Psykologiskt sett indoktrinerades koloniala undersåtar ofta med mindervärdeskomplex och internaliserade rasistiska ideologier som nedvärderade deras kulturer. Den oskrivna regeln om rashierarki har haft en bestående psykologisk inverkan. Kolonialismens påverkan på koloniserade nationer är djupgående och bestående, inklusive förlust av suveränitet. Traditionella styrelsestrukturer demonterades och ersattes med främmande system som ofta uteslöt inhemskt deltagande. Svaga nationalstater, postkoloniala gränser ignorerade etnolingvistiska verkligheter, vilket ledde till instabilitet och konflikt. Auktoritärt arv. Många afrikanska nationer ärvde förtryckande koloniala administrativa strukturer som fortsatte efter självständigheten. Resursutvinning. Afrikanska ekonomier var strukturerade för att tjäna europeisk industrialisering med liten investering i lokal utveckling. Beroende av monokultur. Koloniserade ekonomier tvingades in i beroende av en enda gröda eller resurs, vilket gjorde dem sårbara för globala marknadsfluktuationer. Underutveckling. Kolonial politik hindrade industrialisering och höll Afrika beroende av västerländska ekonomier. Erosion av inhemsk kunskap, traditionell utbildning, medicin och styre nedvärderades och ersattes med europeiska modeller. Kulturell alienation, europeiska språk, religioner och livsstilar påtvingades, vilket ledde till identitetskriser. Etnolingvistiska konflikter. Kolonialmakter skapade artificiella uppdelningar och hierarkier mellan grupper, vilket främjade spänningar efter självständigheten. Mindervärdeskomplex. Koloniserade människor utsattes ofta för rasistiska ideologier som skildrade dem som underlägsna. Västerländsk-centrerad världsbild. Idén att framsteg definieras av västerländska värderingar fortsätter att forma postkoloniala utvecklingsmodeller. För Oromo-folket har kolonialismen manifesterats på ett specifikt och djupgående sätt, genom den kolonialism som abessinska härskare vidmakthållit, särskilt från slutet av 1800-talet och framåt. Att förstå dessa effekter är avgörande för att inse de utmaningar som Oromo och andra koloniserade nationer står inför i sin strävan efter självbestämmande och befrielse. Nästa avsnitt kommer att fördjupa sig i Oromo-folkets specifika kamp och hur den abessinska kolonialismen har format deras kamp för frihet. Abessinsk kolonialism syftar på det systematiska förtrycket och utnyttjandet av Oromo och andra grupper. Detta började i slutet av 1800-talet med Menelik Toes brutala erövring av Oromia med hjälp av europeiska vapen och stöd. Oromo utsattes för 1. Konfiskering. Oromos mark togs ifrån dem och gavs till abessinska bosättare, vilket störde traditionella jordbruksmetoder och försörjningsmöjligheter. 2. Kulturellt förtryck. Afaan Oromo, dess Oromos språk, förbjöds, Oromos religiösa seder förtrycktes och ersattes med amhariska och ortodox kristendom. 3. Politisk marginalisering. Oromo uteslöts från styret, och det traditionella gada-systemet undergrävdes av abessinska härskare. 4. Ekonomiskt utnyttjande. Oromias stora naturresurser, såsom kaffe, guld och boskap, utnyttjades utan att gynna lokalbefolkningen. 5. Våld och förtryck. Uppror och motstånd möttes med brutalt förtryck, såsom massakrerna i Anole och Shalanko.
Den koloniala naturen hos det abessinska styret fortsätter idag, då den etiopiska regeringen fortfarande fokuserar på att behålla kontrollen över Oromia och andra marginaliserade regioner. Både europeisk och abessinsk kolonialism delar likheter i sin förtryckande och exploaterande natur, men de skiljer sig avsevärt i sina metoder, omfattning och påverkan. Nedan följer en utökad jämförelse av 7 viktiga skillnader mellan de två koloniala systemen. 1. Geografisk omfattning. Europeiska makter såsom Storbritannien, Frankrike, Portugal, Belgien och Spanien utvidgade sitt kolonialvälde över stora territorier i Afrika, Asien och Amerika. Abessinsk kolonialism begränsades till Afrikas horn och ockuperade olika nationer som Oromia, Sidama och Wolaita. 2. Raslig rättfärdigande. Europeiska kolonialmakter förlitade sig på vetenskaplig rasism för att rättfärdiga vit överlägsenhet. Abessinska härskare rättfärdigade sin expansion genom etnisk och religiös överlägsenhet. 3. Ekonomiskt mål. Europeisk kolonialism fokuserade på resursutvinning och globala handelsnätverk. Abessinsk kolonialism förlitade sig på markrofferi, tvångsarbete och feodal exploatering. 4. Kulturell påverkan. Europeiska makter påtvingade sina språk, religioner och utbildningssystem på de koloniserade. Abessinska härskare påtvingade amhariska språket, ortodox kristendom och abessinsk kultur. 5. Styrelseskick. Europeiska makter antog olika styrelsemodeller baserat på sina strategiska intressen. Abessiniskt kolonialstyre präglades av militär ockupation och centraliserad auktoritär kontroll. 6. Kunskaps- och tekniköverföring. Europeisk kolonialism underlättade kunskaps- och tekniköverföring, om än exploaterande. Abessinsk kolonialism erbjöd ingen sådan kunskapsöverföring, utan bidrog endast med militär dominans och beskattning. 7. Kolonialismens slut. De flesta europeiska kolonierna fick självständighet under 1900-talet genom antikoloniala kamper. Det abessinska kolonialstyret har inte upphört, och nationer som Oromia är fortfarande under etiopisk dominans. Sammanfattningsvis, medan både europeisk och abessinsk kolonialism delar grundläggande egenskaper av dominans och exploatering, skiljer sig deras metoder och effekter avsevärt. Kampen mot abessinsk kolonialism är fortfarande olöst, vilket gör det till ett unikt fall av ett pågående kolonialsystem i den moderna världen. Oromo-folket har fört en långvarig kamp för frihet och sökt självbestämmande, kulturell återupplivning och ekonomiskt oberoende från abessinsk kolonial dominans. Denna kamp har utvecklats genom flera faser, formad av motstånd, politisk aktivism och massmobilisering. Efter Menelik Eto'es erövring av Oromia i slutet av 1800-talet gjorde olika Oromo-regioner sporadiska motstånd, men de blev slutligen kuvade av de abessinska styrkornas överlägsna eldkraft. Naftenia Gabbar-systemet tvingade Oromo-bönder till slaveri under abessinska bosättare, vilket störde Oromos sociala strukturer och införde ett förtryckande markinnehavssystem. Trots det brutala förtrycket fortsatte det lokala motståndet genom gerillakrigföring och kulturella bevarandeinsatser. På 1960-talet uppstod en nationalistisk rörelse, där intellektuella och aktivister började formulera Oromo-identitet och kräva autonomi. Mecca Tulama Association, som grundades i början av 1960-talet, spelade en avgörande roll för att mobilisera Oromos medvetande och förespråka Oromo-folkets socioekonomiska rättigheter. Dess verksamhet förbjöds dock snart av den kejserliga regimen. Bildandet av Oromo Liberation Front 1973 markerade formaliseringen av Oromos befrielsekamp. OLF formulerade en vision för ett oberoende Oromia och engagerade sig i väpnad kamp mot efterföljande etiopiska regimer. Trots hårt förtryck av Derg-regimen 1974-1991 fick Oromo-nationalismen fäste genom hemlig politisk organisering, spridning av litteratur på Oromo-språket och militärt motstånd på landsbygden. Dergs fall 1991 gav Oromos politiska aktörer ett fönster av möjligheter. Dergs kollaps 1991 ledde till bildandet av Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, EPRDF, en koalition där Tigray People's Liberation Front, TPLF, var den dominerande kraften. OLF deltog i övergångsregeringen men kolliderade snart med EPRDF om politisk dominans och självbestämmande rätt.
År 1992 tvingades OLF i exil efter militära konfrontationer, vilket ledde till en period av politisk marginalisering. Trots detta bakslag fortsatte Oromos politiska aktivism genom både väpnad kamp och legal opposition. Inrättandet av Oromias regionala stat under Etiopiens etnolingvistiska federalismsystem gav ett nominellt erkännande av Oromo-identitet, men ledde inte till genuin autonomi. Det regerande EPRDF kontrollerade regionalstyrning hårt, undertryckte oliktänkande och upprätthöll de facto abessinisk dominans. Från slutet av 1990-talet till början av 2010-talet sökte olika Oromo-politiska partier, såsom Oromo Federalist Democratic Movement, OFDM, och Oromo People's Congress, OPC, politiskt utrymme inom Etiopiens begränsade valsystem. Systematiskt förtryck, valfusk och massarresteringar av Oromos oppositionsledare begränsade dock meningsfullt deltagande. Under denna period förblev Oromo-folket politiskt marginaliserat, även om kulturella och språkliga rättigheter såg begränsade framsteg med spridningen av Afaan Oromo media och utbildningsinstitutioner. Oromo-protesterna 2014-2018, som leddes av Qeerroo, Oromos ungdomsrörelse, markerade ett betydande skifte i kampen. Protesterna, som ursprungligen utlöstes av Addis Abebas generalplan som hotade att fördriva Oromo-bönder, eskalerade snabbt till en bredare rörelse mot politiskt förtryck och ekonomisk marginalisering. Genom att mobilisera miljontals människor över hela Oromia satte protesterna press på den etiopiska regeringen, vilket ledde till att premiärminister Haile Mariam Desalegn avgick 2018. Abiy Ahmeds uppgång, en oromo till sitt ursprung, sågs inledningsvis som en seger för Oromos kamp. Hans ämbetstid har dock präglats av en konsolidering av makten, tillslag mot Oromos politorganisationer och undertryckande av oliktänkande. Det fortsatta fängslandet av Oromos oppositionsledare, militära kampanjer i Oromia och nedmonteringen av federalistiska strukturer har fått många att se hans ledarskap som ett svek mot Oromos strävanden. Idag är Oromos kamp fortfarande olöst, med pågående politiskt och väpnat motstånd mot centralregeringen. Rörelsen fortsätter att utvecklas och anpassar sig till nya politiska verkligheter, samtidigt som den behåller sina kärnkrav på självbestämmande, rättvisa och ett slut på abessinisk dominans. Trots fortsatt förtryck har Oromo-folkets kamp lett till betydande framsteg och format det sociopolitiska och kulturella landskapet i Etiopien och bortom. Dessa framsteg visar Oromo-folkets motståndskraft i deras strävan efter självbestämmande, rättvisa och jämlikhet. En av de viktigaste segrarna har varit återupplivandet och erkännandet av Oromo-identiteten. Afaan Oromo, som en gång var förbjudet i officiellt bruk, är nu erkänt som ett av Etiopiens arbetsspråk. Det har antagits som Oromias officiella språk och används allt mer inom regeringen, media och utbildning. Dessutom har Oromos kulturella institutioner, traditioner och firanden återupplivats, vilket stärker en stark känsla av identitet. Den årliga Qeerroo-festivalen, som historiskt sett har undertryckts, har återfått sin betydelse och lockar miljontals deltagare. Oromo-musik, litteratur och medieutbud har blomstrat, vilket ytterligare befäster Oromo-nationens kulturella renässans. Oromo-folkets kamp har också gjort betydande politiska framsteg, särskilt genom gräsrotsmobilisering. Qeerroo-rörelsen, som huvudsakligen består av Oromo-ungdomar, spelade en avgörande roll i att montera ner EPRDF-regimens fasta politiska strukturer. Från 2014 till 2018 tvingade de hållande protesterna som organiserades av Qeerroo, den etiopiska regeringen, att genomföra stora politiska reformer. Oromos politiska partier har fått ökad synlighet trots systematiskt förtryck. Även om utmaningar kvarstår har Oromo-folkets kamp visat att folket i Oromia effektivt kan organisera sig, göra motstånd och påverka den nationella politiska dynamiken. Oromos sak har fått internationell uppmärksamhet, till stor del tack vare Oromo-diasporan. Aktivister, akademiker och påverkansgrupper har spelat en viktig roll i att öka medvetenheten om kränkningar av mänskliga rättigheter och den politiska marginaliseringen av Oromo-folket. Internationella människorättsorganisationer har dokumenterat och rapporterat om den etiopiska regeringens förtryck, vilket har lett till ökad global granskning. Diasporasamhällen har också framgångsrikt lobbyat utländska regeringar och internationella organisationer för att erkänna och ta itu med Oromo-folkets svåra situation.
Oromo-påverkansarbete har lett till diskussioner i organ som FN, den amerikanska kongressen och Europaparlamentet, vilket har gjort kampen mer synlig på den globala scenen. Ekonomiska framsteg har varit ytterligare en viktig vinst i Oromo-folkets kamp. Under de senaste decennierna har Oromo-företag, kooperativ och finansiella institutioner vuxit fram, vilket har bidragit till att minska beroendet av den etiopiska staten. Inrättandet av finansiella institutioner som Cooperative Bank of Oromia och Oromia International Bank har gett ekonomiska möjligheter för Oromo-entreprenörer och samhällen. Tillväxten av handel inom Oromia har också bidragit till Oromo-folkets ekonomiska egenmakt. Jordbruksframsteg och investeringar i lokala industrier har stärkt den ekonomiska självförsörjningen. Trots pågående strukturella utmaningar signalerar denna utveckling en rörelse mot större ekonomiskt oberoende för Oromo-nationen. Medan kampen för självbestämmande och rättvisa fortsätter, har Oromo-rörelsen gjort betydande framsteg inom kulturellt återupplivande, politisk mobilisering, internationellt erkännande och ekonomisk egenmakt. Dessa framsteg visar Oromo-folkets motståndskraft och beslutsamhet att återta sina rättigheter och forma sin framtid. Kampen för fullständigt politiskt och ekonomiskt självstyre pågår dock fortfarande och kräver fortsatt vaksamhet, organisering och påverkansarbete. Trots viktiga framsteg fortsätter Oromo-folket att möta många utmaningar i sin kamp för frihet, självbestämmande och rättvisa. Dessa utmaningar kommer från systematisk politisk förtryck, ekonomiskt utnyttjande, statligt våld och interna splittringar. Den etiopiska staten förtrycker systematiskt Oromos politiska deltagande. Oromo-ledare och aktivister arresteras, fängslas eller mördas ofta under falska anklagelser. Politiska organisationer som förespråkar Oromos självbestämmande utsätts för ständiga tillslag. Valen i Etiopien är fortfarande ofria och orättvisa, och Oromo-partier sätts systematiskt åt sidan. Utbredd censur och övervakning av aktivister urholkar ytterligare Oromo-folkets förmåga att uttrycka sina krav. Den etiopiska regeringen använder militär makt för att undertrycka Oromos motstånd, särskilt på landsbygden i Oromia. Rapporter om utomrättsliga avrättningar, tvångsförsvinnanden och våldsamma tillslag mot fredliga protester är utbredda. Militära operationer riktade mot Oromo-samhällen har lett till att tusentals människor fördrivits. Oromia, den största och mest resursrika regionen i Etiopien, är fortfarande ekonomiskt marginaliserad. Trots sina enorma resurser går vinsterna främst till den etiopiska staten och utländska företag. Markrofferi av regeringsstödda investerare har fördrivit otaliga Oromo-bönder. Den etiopiska regimen har länge utnyttjat splittringar inom den oromoska nationaliströrelsen. Skillnader i ideologi och strategi har skapat splittring, vilket minskar rörelsens effektivitet. Den etiopiska staten utövar betydande kontroll över medieberättelser och tystar oberoende oromoska röster. Oromoska mediebolag utsätts för censur, nedstängningar och riktade attacker mot journalister. Blockeringar av internet och kommunikationsrestriktioner förhindrar spridning av information om statligt våld. Statligt kontrollerade mediebolag framställer Oromos krav med extremistiska hot, vilket underblåser desinformationskampanjer. Dessa utmaningar understryker den djupt rotade karaktären av Etiopiens koloniala arv över Oromia. Att övervinna dessa utmaningar kräver fortsatt motstånd, ett strategisk enighet och fortsatt internationellt påverkansarbete. Kampen för Oromo-folkets frihet fortsätter, och flera strategier måste användas för att uppnå fullständig suveränitet, ekonomiskt oberoende och kulturell återupplivning. En väl koordinerad och mångfacetterad strategi är nödvändig för att avveckla den abessiniska kolonialismens strukturer och bana väg för en självbestämd framtid för Oromo-folket. Ett av de mest akuta behoven för Oromos kamp är att stärka den politiska enigheten bland nationalistiska krafter. Att bygga en enad front som omfattar olika tillvägagångssätt för självbestämmande, inklusive väpnat motstånd, diplomati och valdeltagande, är avgörande. Ekonomiskt oberoende är viktigt för att bryta den koloniala dominansens kedjor. Oromia är rikt på naturresurser, men fördelarna med dessa resurser har historiskt sett gått till den etiopiska staten och utländska företag snarare än till Oromo-folket.
Att etablera och stärka Oromo-ägda finansinstitut, kooperativ och industrier kommer att säkerställa att den rikedom som genereras i Oromia gynnar dess folk. Att utveckla hållbara jordbruksmetoder, investera i teknik och infrastruktur och främja handelsnätverk som prioriterar Oromo-företag kommer att öka självförsörjningen. Bevarandet och främjandet av Oromos kultur och identitet är grundläggande för att uppnå verklig suveränitet. Att utöka Afaan Oromo utbildningsprogram från grundskolor till universitet kommer att säkerställa att framtida generationer utbildas i sitt modersmål och historia. Att återuppliva Oromos kulturella sedvänjor, inklusive gada-systemet, irreesha-firandet och inhemska konfliktlösningsmekanismer, kommer att stärka den sociala sammanhållningen och förstärka den nationella identiteten. Att stärka gräsrotsrörelser, särskilt Qeerroo-rörelsen, är fortfarande viktigt för att motstå den etiopiska statens förtryck. Oromos ungdomar har visat sin förmåga att mobilisera miljoner och påverka politisk förändring. Att stärka deras nätverk, tillhandahålla resurser och utveckla strategier för fortsatt civil olydnad kommer att försvaga den etiopiska statens grepp om Oromia. Att samarbeta med internationella institutioner såsom Förenta Nationerna, Afrikanska unionen och människorättsorganisationer är nödvändigt för att uppmärksamma Oromos kamp globalt. Att dokumentera och avslöja kränkningar av mänskliga rättigheter som begås av den etiopiska staten kommer att öka det internationella trycket för ansvarsskyldighet och reformer. Oromo-diasporan, spridd över olika länder på grund av politisk förföljelse och ekonomiska svårigheter, har blivit en viktig kraft i kampen för Oromos frihet och rättvisa. Även om det är geografiskt långt ifrån sitt hemland, är diasporan djupt engagerad i kampen genom opinionsbildning, diplomati, ekonomiska bidrag och kulturellt bevarande. Deras gemensamma ansträngningar förstärker de förtrycktas röster och upprätthåller Oromo-folkets motståndskraft. En av de viktigaste rollerna för Oromo-diasporan är att öka den globala medvetenheten om förtrycket av Oromo-folket. Genom organiserade demonstrationer, medieengagemang och lobbyverksamhet riktar de internationell uppmärksamhet mot frågor som statligt sponsrat våld och kränkningar av mänskliga rättigheter. Diaspora-baserade opinionsbildningsorganisationer arbetar otröttligt för att informera beslutsfattare och internationella organisationer om de pågående orättvisorna i Oromia. Dessa ansträngningar hjälper till att sätta press på inflytelserika regeringar och globala institutioner för att hålla den etiopiska regimen ansvarig. Dessutom engagerar sig diasporan aktivt i diplomatiska ansträngningar för att bygga allianser med andra förtryckta nationer och internationella aktörer som sympatiserar med deras sak. Ekonomiska bidrag från Oromo-diasporan spelar en avgörande roll för att upprätthålla frihetsrörelsen. Många Oromo-utlänningar skickar pengar hem för att försörja sina familjer, men utöver det finansierar de också politiska organisationer och humanitära initiativ. Detta ekonomiska stöd gör det möjligt för aktivister på plats att fortsätta sitt motståndsarbete. Förutom direkt ekonomiskt stöd investerar diasporan i samhällsutvecklingsprojekt som stärker den ekonomiska självförsörjningen i Oromia. Oromo-diasporan spelar också en viktig roll i att bevara och främja Oromo-kulturen, språket och traditionerna. Kulturell överlevnad är avgörande för den bredare kampen för självbestämmande, eftersom den främjar en stark känsla av identitet och enighet bland Oromo-folket. Genom att organisera irreesha-firanden och språkundervisningsprogram ser diasporan till att yngre generationer förblir kopplade till sitt arv. Oromo-medieplattformar fungerar som viktiga verktyg för att motverka felinformation och ge röst åt Oromo-kampen. Oromo-intellektuella i diasporan spelar en avgörande roll i att forma den ideologiska och strategiska inriktningen för Oromos kamp för frihet. Befriade från de restriktioner som förtryckande regimer inför, har de friheten att formulera idéer och bidra till den politiska diskursen utan rädsla för repressalier. Deras forskning och akademiska arbete ger värdefulla insikter i historiska orättvisor och vägar till självbestämmande. Genom akademiska publikationer och konferenser erbjuder de väl underbyggda förslag om övergångsrättvisa och demokratiskt styre. Utöver opinionsbildning och ekonomiskt stöd deltar Oromo-diasporan aktivt i att föreställa sig och planera för ett suveränt Oromia.
intellektuella och aktivister inom diasporan bidrar till politisk diskurs och strategisk planering som syftar till att uppnå långsiktiga lösningar för Oromo-folket. Sammanfattningsvis är Oromo-diasporan en oumbärlig kraft i kampen för frihet och suveränitet. Deras opinionsbildningsarbete riktar internationell uppmärksamhet mot Oromo-folkets svåra situation. Deras ekonomiska bidrag upprätthåller motståndsarbetet och deras kulturella bevarandeinitiativ stärker den nationella identiteten. Genom att utnyttja sitt kollektiva inflytande över gränserna fortsätter Oromo-diasporan att spela en viktig roll i strävan efter rättvisa och varaktig frihet för Oromo-nationen. Oromo-folkets ihärdiga kamp är ett bevis på deras motståndskraft inför kolonialism och systematisk förtryck. Det abessiniska kolonialstyret har länge försökt att undertrycka oromernas identitet, utnyttja deras resurser och förneka dem självbestämmande. Men genom ihållande motstånd från tidiga uppror mot Menelik Tode till den moderna Qeerroo-rörelsen har Oromo kämpat kontinuerligt för att återta sina rättigheter och hävda sin politiska autonomi. Trots att de står inför brutalt förtryck, politisk marginalisering och ekonomisk exploatering har Oromo gjort betydande framsteg. Återupplivandet av Afaan Oromo som ett erkänt språk och den ökade synligheten av Oromos politiska rörelser är milstolpar i denna långa kamp. Qeerroo-rörelsen har visat kraften i organiserat motstånd och tvingat fram politiska förändringar på högsta nivå i den etiopiska regeringen. Men dessa vinster förblir bräckliga, eftersom den etiopiska staten fortsätter att använda militär makt och systematiskt förtryck för att behålla kontrollen över Oromia. Vägen till sann Oromo-befrielse kräver ihållande ansträngningar på flera fronter. Politisk enighet bland Oromos nationalistgrupper är avgörande för att bygga en stark och samordnad rörelse. Oromo-diasporans roll är fortsatt viktig för att förstärka kampen på den internationella scenen. Genom opinionsbildning och ekonomiska bidrag fortsätter diasporan att rikta global uppmärksamhet mot Oromo-folkets svåra situation. I slutändan handlar Oromos kamp om att återta värdighet, rättvisa och självbestämmande. Även om utmaningarna kvarstår, säkerställer Oromo-folkets orubbliga anda att deras resa mot frihet fortsätter. Tack för att ni tittade. Om ni tyckte att den här videon var bra, ge den en stor tumme upp. Och glöm inte att prenumerera för mer insiktsfullt innehåll om Oromo-folkets kamp, historia och kultur.